Under morgonen har vi berättat att vid yrkesmedicinska kliniken i Linköping just nu pågår forskning kring mineralull och dess risker för hälsan. Internationella undersökningar visar nämligen att de som arbetar med mineralull i högre utsträckning än andra får lungcancer. Och nu ska alltså också hälsan hos den svenska småindustrins arbetare undersökas. Bland annat gäller det arbetare vid Myresjöhus. Helen Norlin Brage vid yrkesmedicinska kliniken bekräftar för Radio Jönköping misstanken att mineralull kan orsaka lungcancer, men betonar samtidigt att det tar minst ett år innan man kan dra någon slutsats av det insamlade materialet. Tomgångarna vid årets jordbruksförhandlingar har väckt mycket stor oro bland länets representanter. Det gäller inte bara frågan om själva ersättningen till bönderna, utan minst lika mycket förslaget att släppa loss investeringarna inom lantbruket. Ett förslag som skulle kunna få svåra konsekvenser för de småländska bönderna, tror Stefan Bergstrand, lantbrukare från Värnamo. Får man ingen lönsamhet i spannmålsproduktionen och får vi inte göra några som helst höjningar på spannmålspriserna, så kommer vi att få mycket svårt att hävda oss i Jönköpings län mot den mycket rationella produktion som kan växa upp på slättbygden. Det här skulle alltså kunna slå ut helt enkelt lantbruken i våra trakter? Ja, det är ju så att slättbygden och skogsbygden hänger intimt ihop. Vi har i skogsbygden inga alternativ till köttproduktionen och mjölkproduktionen. Och får vi inte behålla den, så kommer slättbygden så småningom att bli intresserad av den. Vår förhoppning är att slättbygden ska kunna fortsätta med vegetabilierna och att vi får vara helt i fred. Odd Clausen var reporter. Igår diskuterade ledningen för det östra sjukvårdsdistriktet den omdiskuterade rökfrågan på Höglandets lasarett och vårdcentraler. Östra direktionen beslöt ju i vintras att förbjuda sin personal att röka i arbetskläderna. Ett beslut som väckte stora och ilskna reaktioner, framförallt på Eksjö lasarett. Men direktionsledningen lät sig inte bevekas. Vi hör sjukhuschefen Bengt Larsson. Vi har lyssnat till personalen och tagit del av den skrivelse som har kommit in. Samtidigt har vi fått många yttringar ifrån patienter som har visat stor uppskattning av det här beslutet, som alltså är besvärade av röklukten och önskar ha bort den ifrån avdelningarna. Kan du ge några exempel? Vad har folk sagt som hört av sig till dig? De har försökt att stärka både direktionsledamöter och distriktsledningen i det beslut som är taget, att man tycker att det är väldigt angeläget, och de har i princip uppmanat oss att stå på oss i den här frågan och inte ändra ståndpunkt. Erik Lindfeldt var reporter. I höst kommer patienterna på Eksjö lasarett att kunna välja på två rätter till kvällsmålet. Sedan en tid har en alternativ lunchrätt serverats och nu utvidgas det här tvårätterssystemet. Personalen på lasarettets centralkök har dock varit orolig för arbetsmiljön om de ska laga två rätter till varje mål, och därför ska nu Östra hälso- och sjukvårdsdistriktet utreda matlagandet. Folkpartiets fullmäktigegrupp i Vetlanda föreslår i en motion att väljarna ska få tillfälle att ställa direkta frågor till fullmäktigeledamöterna. Kommuninvånarna lämnar skriftligen in sina frågor och får muntliga svar före fullmäktiges sammanträden är det tänkt. Och meningen är att avståndet mellan politiker och väljare ska minska, uppger Folkpartiet för Vetlanda-posten. Sportbasket. Efter gårdagens match mellan Central och Blackberg, som slutade 88-87, går Braes damer vidare till elitserien. Grattis, säger vi. Och så sist vädret. Idag lovar SMHI att solen ska lysa i hela länet under hela dagen. Temperaturen stiger till mellan 5 och 8 plusgrader. Vinden blir svag eller måttlig mellan väst och nordväst. Länsnyheter blir det nästa gång klockan 9.